Eriksson står drålängs av Solen, men skyddet kan få Henrik Eberger. Eberger är... Slår i vallen. Jag hoppas innerligt att det är bra med Tim
Joakim och Helgesson. Det var ofatt. Ja, det klumpar ihop sig Joakim Persson och så Timo Helgesson rullar. Från utan problem där fram i ledningen, leder fortfarande före de två. Stina Ekman är fortfarande i ledning då före Alexandra Damberg. Sedan på tredjeplatsen så har vi då Louise Palmqvist. Palmqvist har ju visat mäktig bra fart de senaste omgångarna. Ganska hårt där till.
Fortfarande på andra platsen så är det Alexandra Damberg före Louise Palmqvist. Palmqvist som har imponerat hela dagen. Tycker jag borde hitta på någonting där bakom på sin tredje plats. Fantastiskt med folk följer det bakom på sin fjärde plats också. Försöker så gott de kan, men jag har inte riktigt samma tempo som de där framme. Alexandra Damberg, Louise Palmqvist hoppar förbi Damberg, tar sig på en andra plats då. Tina Häggman fortfarande i ledningen före då Palmqvist, går på gulflaggen, Damberg nere som trea. Och då hänger vi ut en svart flagga till 203. 209, då ändrar han sig och det är Louise Palmqvist får en svart flagga. Den upptäcker hon där. Då är Damberg upp på andra platsen. Anna Strömholm som trea. Det är tre varv kvar att köra. Och Strömholm börjar att få upp farten lite där bakom. Ska vi se om hon kan ge Damberg en match då på andra platsen just nu. Alexandra då. Tina Häggman har fått luft under vingarna. Håller bra avstånd där bak. Damberg har inte riktigt en farten för om det är något. Nu Strömholm. Se vad hon kan hitta på sin tredje plats då, Hanna Strömholm. Här blir det en liten lucka mellan Damberg och Strömholm där bakom. Vi ser nog inte den där riktiga fighten. Går hon igång på maskinen igen då, Alexandra? Det är inget snack om. Håller på ledningen. Körandes för Piteå MS. Före då Alexandra Damberg och Hanna Strömholm. Det är inte den där plåtkontakten vi vill se. Det är inte den där riktiga fighten. De är tre, de är samlade. Men det är ändå inte attacken som vi vill se. Damberg närmar sig. Undrar om vad händer nu med Tina Ekman. Det duckar lite fram och tillbaka där. Kopplingen är framme, men det blir en seger till Tina Häggman i damernas A-final. På en andra plats, Alexandra Damberg, trea blir och ifrån Silverdalen, Hanna Strömholm. Och fyra ifrån Kalmar MK, Josefin Fredriksson. Som blir stående. Ja, det är Marcus Åberg. Körde ruktigt duktigt hela dagen. Fortfarande före då Marcus Hansson på andra plats just nu. Sebastian Skullman som fyra, Maja Ryen som femma. Där var man som
Åberg får lite luft under vingen att köra på. Gulflaggen hänger ut, den är Patrik Eriksson står där nere, men det är fortfarande Marcus Åberg som leder. Maja Ryen då halkar ner till femma. Anton Eriksson tar sig förbi. Patrik Eriksson kommer inte igång igen, utan han är ute ur bilen. Fortfarande Marcus Åberg från Karlskrona leder den av finalen. Men nu sätter han upp siktet. Man kan tro att han har en del till bil nummer 324 som är Anton Eriksson. Svartflagga till Anton Eriksson. Och Maja Ryen som tyvärr kör förbi spikertornet med en punktering höger fram håller fortfarande sin fjärde plats då. Marcus Åmer fortfarande i ledningen före Marcus Hansson sedan Sebastian Kullman. Marcus Hansson är där uppe och stressar så mycket han kan. Åberg flyter ut lite grann, men han hittar inte attacken där. Marcus Hansson vågar inte sätta in näsan riktigt. Tre varv kvar att köra. Fortfarande Åberg, Hansson, Gullman. Det är de tre där som det kommer att avgöras för. Maja Ryen är borta, hon har punktering höger fram. Men håller fortfarande sin fjärde plats. Det är fortfarande Åberg för Marcus. Det ser ut som man håller detta Åberg, men det är många varv kvar. Skullman ligger och lurpassar där bakom. De jobbar och sliter allt de kan i bilarna just nu. Hansson bara letar efter sista misstaget av Åberg. Här kommer Skullman och där kommer han. Där kommer han. Marcus Hansson. Sebastian Skullman upp på andra plats och då. Tar sikten ut på Åberg. Hansson kommer väl tillbaka på innekanten och försöker att ge igen på Skullman. Nere på tredje platsen nu då. Skullman hittar en lucka när Hansson försökte att leta. Åberg fortfarande i ledningen, leder här före Skullman. Har fått ett par meter ner till Sebastian Skullman nu då. Men Skullman är ju livsfarlig där bakom, så vi ser om han hittar någon lucka någonstans. Marcus Hansson har heller inte gett upp detta, det kan jag lova. Två varv kvar att köra. Fortfarande Marcus Åberg före Sebastian Skullman och Hansson. Nu är det frågan om han ska kunna attacka mot Sebastian. När det kommer på raka så drar han i bromsen. Kommer upp emot asfaltflöjet igen. Den sista varvet, ut på sista varvet då. Det är fortfarande Marcus Åberg som håller ledningen. Han får en 15-20 meter nu i ledningen, Marcus Åberg. Sebastian Skullman försöker allt man kan för att stå upp och köra där bakom för att jaga fakt Marcus Åberg. Åberg håller fortfarande ledningen, inga problem. Skullman närmar sig ännu en gång. När de kommer på rakan så kommer han väl dra igång. Nej, Skullman hänger på bra fint. Fick med sig bra fart i asfaltflöjen där. Marcus Åberg ser på sin fredag. Andra plats så blir det då Sebastian Skullman ifrån MK Ramunder, tredje platsen till Mark. Det är den sista 30 sekunders skylten vi visar upp idag. Nu kommer starten, nu kommer de bästa starten. Ja, Jesper Sundström och Eriksson. Eriksson ut i sandpollan. Jesper Sundström är uppe och tar ledningen sedan Robin Eriksson. Robin Eriksson går upp på en andra plats just nu. David Ekemo och Dabbe där bakom också på tredje platsen. Robin Eriksson strömmar med i bredd. Det är Dabbe som klarar av att hålla tredje platsen. Sedan kommer upp Eriksson tillbaka. Kommer på innekanten. Den går upp förbi. Visst är det så. Dabbe och Rundsson. Sida med sista på långkrocken är borta. Jagade
Sand ut av Robin Edolf och Ulf Eriksson. Eriksson närmar sig Edolf, han visar kast nu när han körde fram, men det styr inte så bra på asfalten heller. Sundström håller fortfarande, Edolf fortfarande tvåa sedan Eriksson och sedan Dampe. Ja, då står han under Ulf Eriksson där bakom. Kommer istället upp Eriksson på innerkanten. Sundström ställer sig lite på tvären, håller fortfarande ledningen. Edolf fortfarande tvåa. Upp Eriksson hittade luckan där, men kommer inte riktigt förbi. Nu kampas de allihopa. Edolf går det långsamt. Upp Eriksson är för tvåa, Dabbe trea. Edolf går ner i tockar. Vänster fram, fortering vänster fram. Robin Edolf. Edolf är borta. Det är fortfarande Sundström som leder före Eriksson. Eriksson försöker hitta någon lucka, men det är Dabbe är med där bakom också. Då flyter han ut lite grann, Dabbe. Då är han borta ur segerstriden som det ser ut just nu. Fortfarande Jesper Sundström före upp Eriksson och Oskarshamn. Och nu ligger han och avvaktar där bakom Eriksson. Sundström får en försökning på yttersidan utav Eriksson. Sundström slår tillbaka. Eriksson får inte upp farten. Dabbe kommer på utsidan på Eriksson. Eriksson och Uffe klättrar på varandra om de stående. Jesper Sundström är det ju som tjänar på det här. Svart flagga till nummer 34. Det är Robin Edolf. Svart flagga till nummer 34. Robin Edolf. Uffe Eriksson är borta. Han är långt bak. Det kommer kanske att bli Emma Steger idag, och det luktar Jesper Sundström som steg i avståndet. Jesper Sundström för ett av Eksjö, kommer från Eksjö då. Fartflaggat nummer 34 som är Robin Edolf. Ulf Eriksson har problem med bilen. Dennis Strömholm har blivit stående på vallen. Där ser Robin Edolf att han får en svart flagga. De är ute på sista varvet nu. Vi tar ut målflaggan. Och det är Jesper Sundström, det är hemmasonen som klarade bäst. Han fick upp Eriksson på ytterkanten, men klarade av att hålla i rasten hela vägen. Ge han en stor applåd, han kommer i sista målkurvan nu. Dagens segrare i seniorernas A-final ifrån Vimmer-VM, Jesper Sundström! Och nej, andra plats. Från Eksjö, Folkhögskolan, Dabbe gick en mot. På tredje platsen blir det då Uffe Eriksson ifrån Oskarshamn. På fjärde platsen, om jag har räknat rätt, så blir det Dennis Strömholm. På en femte plats då Robin Eriksson.